Jag är häxad. Ja, jag kan inte ta bort den. Om det är det du undrar. Det där kan jag däremot ta bort. Jag går 4 schamanen då. Jag bara 4 till Afrika. Jag burnar deras prälle. Ja, tung. Prälle. Men får han man eller liv när han kör den här grejen? Vilken? Den när han går så här, du vet, i en liten bubbla. Mana. Aha, okej. Var Man det- bra på. Det är bara bra att han använder den. Ja. För mana. Han ska använda den när han går lågt liksom. Staffans bralla. Staff. Fortsätt mana börna. Ja, ja. It's just that I am going a bit low, va? Häxad. Vem ringer på Skype? Johnny, vänta. Bara ringer på Skype, ja. Nu är han om alltså. Kan han inte göra ett fucking piss alltså. Kolla hans liv. MC shamanen, då kommer han dö nu. Ja. Nej, han resistar alltså. Det är helt sjukt. Jag får gå och lägga en fel. Man måste vi ha alltså. Ja. Men de kommer inte kunna göra någon skada alltså. Och medan så burnar jag bara schamanen. Ja, vad gör du, mannen? Nej bror, jag klickade på Johnnys i Skype-grej på skärmen. Jävla järn. Jag fattar inte vad de här ska göra alltså. Ja, men kan du manna med shamanen också? Ja, men han är bra på kajta. Men snart när de åker ner så får du fan. Han har fan 60k mana nu. Han har 60k mana igen. Ja. Han körde sin bubbla eller? Ja, men jag börjar ändå. Nu bara manna. Han har gett upp typ alltså. Vem? Priestet. Ja, men det är klart att han har alltså. Jag skulle fan ju lätt gett upp i detta fall. 2 gånger om. Jag får in en mind control. Yes. Han trinket där. Bra. Tremor totem. Ja, men den är bra att han använder. Ja, för min fel kommer upp nu typ. Nej, sorry. Alltså. Jag har ingen spell concentration. Alltså. Nej, jag ska fixa det på cloaken. Ja, för det där är fett viktigt, man ska vara Så nu ärlig. kommer han helt tom också. Han kommer lägga mana tide, men jag ska plocka den. Plocka den, ja. Kutta den. Jag kuttar den. Jag kuttar den. Hej. Ja, han åker på min blaze i alla fall. Nej. Alltså mannen. Han båda två olika om. Filmar du eller? Ja. Ja, nu då.